The Bioeconomy Regions in Scandinavia, BIS, riktar sig mot små och medelstora företag som är verksamma inom skoglig bioekonomi för att öka deras internationella konkurrenskraft, marknad och tillväxt. Skoglig bioekonomi innebär att man använder sig av förnybara råvaror från skogen för att ersätta fossila bränslen och material. På så vis kan vi minska vår klimatpåverkan och öka värdet på våra skogliga råvaror. So my name is Christina. I'm the CEO of Lexia. What we do is we take woody biomass or agricultural waste and we separate its components. So we separate the pulp and the cellulose and also lignin and hemicelluloses. And these materials could be broken down and also used in other materials like packaging or bulk bio-based chemicals, biofuels and also sugars for further processing. Mitt namn är Ronny Olsson. Jag jobbar då för ett firma som heter Arbaflame. Vi har ju fokuserat oss på att ersätta då kull och bruka vår pellets in i kullkraftverken och då måste pelletsen ha vissa egenskaper så att det är enklare för kullkraftverket att putta vårt produkt rätt in i kullkraftverket. De släpper en god del investeringar för sig och kan ersätta kull med vårt produkt. Jag heter Rune Langerud och vi är på Norse Biotech i Elverum. Efter att ha jobbat många år nu med forskning och utveckling så har vi det senaste året haft fullt fokus på något som heter betulin. Det är ett väldigt spännande stoff som finns i björkebarken. Och idag så brukas det i kosmetikindustrin, det brukas i kosttillskudd och så vet vi att det forskas mycket i farmaceutisk industri på bruk av betulin. Den största utmaningen idag är ju att lyfta det här från att vara en småskala batchvis produktion över till att bli en industriell skala produktion. För oss så är det att jobba samman med andra en väldigt viktig succéfaktor. Och jag är helt säker på att vi kommer att finna många goda flotta synergier i den här bioeconomy region. Samarbete uansett är viktigt för sig om det så bara är regionalt, men när vi går över gränserna så får du öppna sig en annan värld för sig. Norge är ute helt med EU för exempel så, och Sverige är känt för att ligga lite längre fram än Norge på industri. Paper Province som är en ganska stor organisation för sig har ett nätverk som är extremt som inte vi klarar att få tag i utan att du hänger på någon på andra sidan gränsen helt enkelt. We love the idea of working with startups, smaller companies as well within this space because for us it's all about speed, making sure that we develop our technology as soon as we can and also share some any challenges, anything that we face within this space. I always say that we're not competing with each other but we're complementing one another. So one company's waste could become our product or we could actually supply them with some interesting science and chemistry behind what they are facing when it comes to technical development. God innovation handlar inte om att få till en stor grandios idé. Du har en massa goda idéer och så lagar du ett pussel av dem. Och det pusslet är inte så lätt att göra för pusselbitarna passar inte ihop när du börjar. Och det är det väldigt viktigt att jobba in i innovativa miljöer med. Och då har man ju olika erfarenheter som man kan bidra med små bitar till. Jag tror det är viktigt att vara med de som är i startfasen idag också för att se vad är det de jobbar med, vilka teknologier. Och så kan vi dela med och säga att det har vi prövat, det vill inte funka. Men samtidigt så får vi då kanske input på de är mer i forskning och utveckling än det vi är akkurat i den fasen nu. För nu är vi på en måte, vi har byggt fabriken, vi driver och startar fabriken upp och får den upp i full fart. Då har vi fokus på det och så kanske vi glömmer lite. Vad är det nyaste av det nya som kommer nu? Vi har ju nettopp nu startat med att bli känt. Vi har ju börjat att träffa varandra och varit på besök hos varandra. Och det är alltid en väldigt god start. Och så hoppar och tror vi att vi kommer att jobba väldigt nära och gott samman på många områden i framtiden.